Tack så mycket. Jätteroligt att vara här. Framförallt väldigt roligt att se så mycket folk här. Inte trott det. Pass efter lunch sista dagen som handlar om standarder. Liksom. Och så är det hundratals personer i salen. Det är fantastiskt. En liten triggervarning här. Alltså. Det blir inte en massa spännande bilder. Det blir inte snabbt prat på engelska. Det blir textbaserat. Det blir svenska. Det blir tokigt. Men ämnet är ju intressant. Vi har haft ett Vinnova-finansierat projekt, Swedish EdTech Industry, som Johanna företrädde här förut, har varit projektägare, och vi har ägnat oss åt att göra en kartläggning för att se, kan vi skapa fler datadrivna processer i skolan? Och som sagt, vi har skrivit ihop en liten rapport, och den ligger nu på hemsidan på Swedish EdTech Industry, så ni kan ladda ner den efter detta om ni fortfarande är intresserade. Bakgrunden är ju det här att vi har ju mycket data om elever och om våra skolor, om våra lärare och så vidare. Men de är svåra att använda, framförallt på ett strategiskt sätt. Vi har dåliga med överenskommelser om hur man ska samla in data, exakt vilken data vi ska samla in, hur den ska lagras och så vidare. Allt det här gör ju, som ni vet, att det är svårt att bearbeta, svårt att använda den just i strategiskt beslutsfattande. Det skapar också ökade kostnader, inlåsningar för skolor och skolhuvudmän. Det gör det svårt för företagen att bygga vidare, skapa nya tjänster och så vidare. Och vi vet att i den mån det finns nationella standarder så är det inte alltid de är i samklang med det som görs internationellt. Och för att vi ska kunna få ännu bättre konkurrens i Sverige och för att våra svenska företag ska kunna söka sig ut, så skulle det här behöva lira ihop bättre. Så det var bakgrunden till varför vi sökte ett projekt och också då fick pengar. Apropå det här med inlåsningar så finns det en ganska fascinerande rapport från Konkurrensverket. Jag vet inte om ni har stött på den här, men det är över 200 sidor om inlåsningar. Oerhört detaljerat om olika problem som uppstår och lite grann om strategier man kan ta till för att komma ur de här inlåsningarna. Och som ni ser, det är långt ifrån bara brist på att använda standarder eller brist på att det inte finns standarder som skapar inlåsningar, utan det finns många olika typer utav inlåsningseffekter. Att man är låst till en leverantör, att man är låst till en plattform. Ett fascinerande exempel, man är låst till ett format. Kommunen säger att vi måste skriva allting i Times New Roman, 12 punkter. Vilket gör att alla måste använda vissa programtyper som har just den typsnittet. En typ av inlåsning som är helt onödig, men som kommer från någon sorts designhåll av något slag. Den allvarligaste inlåsningen, det är ju förstås bristen på kompetens som leder till att man har svårt att ta sig ur, att man egentligen utan att veta det skapar inlåsningssituationer för sig själv. Till och med när man försöker ta sig ur dem så kan man hamna djupare i skiten, för att uttrycka det så, vilket den här rapporten ganska tydligt visar. Så att vill ni bli lite uppskakade, då ska ni sätta er och plöja igenom den 200 sidor. Faktiskt. Det är allting som är tråkigt och hemskt dock med detta. Det finns också väldigt positiva exempel. Skoldistriktet Houston, Texas, det är ganska stort. Det är över 200 000 elever. De låg rejält dåligt till i den nationella statistiken i USA vad gällde elevresultat. De tyckte här måste vi ta krafttag. Jag kommer inte exakt ihåg hur länge sedan det är, men det är typ ett tiotal år sedan de började. Och verkligen från grunden bygga upp ett väldigt spännande sätt att arbeta. Började med att bygga ett ordentligt lager där man skulle stoppa in all sin data. Det som på svenska heter data warehouse. Såg till att man visste vilken typ av data man samlade in. Att man gjorde det på samma sätt hela tiden. Det är ju det som är datakvalitet. Va? Graderade upp sin IT-arkitektur så att de verkligen kunde ta hand om allt det här man samlade in. Man började se vilken beslutsfattare behöver vilken rapport. Vad är det man behöver veta och vad behöver man inte veta? Så man inte bara drunknar i massa information, utan man får det som är anpassat för min roll. Man skapade lättanvända, återigen svenska, dashboards så att det går snabbt att se
vad händer, var är det förändringar, är det någonting vi behöver ta tag i och så vidare. Och förstås gav utbildning till användarna. Och då fortfarande på en annan nivå än lärarna. Men sen så nästa, tredje steget då, det är att lärare också får hjälp att bedriva det man kallar för datadriven undervisning. Det här är ju någon sorts learning analytics dröm lite grann. Att få in en massa data från hur eleverna klarar sig, kunna ta beslut på det och så arbeta vidare. Förändra sitt arbetssätt, se vad man behöver göra mer. De har regelbundna konferenser mellan rektorer och lärare där rektor är skyldig att i förväg ha gått igenom den information som kommit in, förbereda frågor, och lärare ska kunna svara på så här har jag gjort, så här tänker jag gå vidare och så vidare. Man skapar heat maps, det blir mycket svenska här, där man då ser det här är områden vi verkligen behöver ta tag i för att komma vidare och så vidare. Och de har höjt skolresultaten i hela, eller på allmän nivå så att säga, i hela skoldistriktet och fått flera priser för det här sättet att jobba. Och förstås, det här vore ju någonting att verkligen försöka lära sig mer utav om vi kan tillämpa här i Sverige också. Som vi har hört tidigare på förmiddagen idag så händer ju faktiskt en hel del redan i Sverige. Det var roligt att se att nu börjar det verkligen bubbla. Komma upp saker som svampar i den blöta myllan. Och här är bara några av de initiativ och projekt som är igång som vi listar i den här rapporten. Forum för informationsstandardisering i skolväsendet, som var lite av det som Skolverket pratade om före lunch här. Jätteroligt att Skolverket både har fått en sån boll från regeringen och sen faktiskt tar den på ett stort allvar och jobbar vidare med den. SIS, TK450 och de olika standarder som jobbas där med, runt, ja, inte minst då, SS12000 som Palle kommer berätta mer om här efter mig. Johanna berättade om vad Swedish Ethic Industry gör. Skolfederationen har vi hört om. Som sagt, inloggningslösningen till nationella prov. SKLs Inera som jobbar vidare med att skapa referensarkitektur som man då som skolhuvudman kan använda sig av för att bygga vidare på. Bron Innovation var lite av det Peyman var inne på. Det här är en del av det arbete de håller på med runt Sundsvall och Kramfors och så vidare. Att titta på automatiserade flöden mellan, inte bara inom skolan utan även mellan skola och socialtjänst och så vidare. Så det finns en del kommunala initiativ. Ett av dem vi har tittat ganska noga på kommer från Uppsala. Och det handlar om det här med att elever ska byta skola. Den har nämnts flera gånger, det exemplet här. Och det är ett intressant exempel. För det är någonting som händer ganska ofta. Och det är en väldigt komplex process. Alltså den inbegriper både en massa administrativa data som behöver föras från en skola till en annan. Men också pedagogiska. Så vi griper in i flera olika system, så att säga. Va? Och det kan ju gälla både att man byter inom kommunen. Man går från en förskola till en grundskola. Man går från en 1-4 skola till en 5-9 eller vad det nu kan vara. Eller riktigt jobbigt, det är ju när man byter mellan huvudmän. Från en kommunal till en fristående eller från en fristående till en kommunal. Det finns inga överenskommelser om vilken information ska följa med eleven. Det finns inga överenskommelser om vilken information måste man lämna ifrån sig och så vidare. Så det här tog vi i det här projektet som vår utgångspunkt för att se hur skulle vi kunna jobba djupare, jobba vidare och skapa mer standardiserat flöde, mer automatiskt flöde av information. Och det är i princip två saker vi har försökt att börja precisera. Det ena är vem gör vad och i vilken ordning, alltså processen, och dels vilken information då som ska föras med och hur ska den se ut. Så processen handlar ju om då, vad ska den avlämnande skolan skicka med eleven? Vilka samtycken måste finnas inhämtade från vårdnadshavare eller om eleven är över 18 då från eleven själv?
vad ska sparas på den skola man har gått? Vad ska raderas? Det är ju inte all information man ska skicka med. Det är framförallt inte all information som eleven ska behöva så att säga, konfronteras med långt upp i åren om det inte är av relevans. Och sen vad ska då den mottagande skolan göra? Visa att man har fått informationen, man ska ta del av den och så vidare. Och datamodellen, det är ju såna här väldigt grundläggande saker som ja, till och med jag begriper att det är viktigt, men man förstår det på något sätt inte förrän man ser det. Alltså det handlar ju om såna här saker som, ska personnumret skrivas med 10 siffror eller med 12 siffror? Ska man skriva förnamnet först eller efternamnet först? Alltså väldigt basala, men det gäller att vi gör på samma sätt. Och också förstås vilken typ av, inte minst då, pedagogisk information ska följa med. Varför? Inte för mycket, men heller inte för lite. Så där har vi börjat snickra på i ett stort Excel-ark. Eller ja, det är inte jättestort, men i alla fall. Och ganska många av som sitter här i salen idag har varit inne och lämnat synpunkter och diskuterat det här. Så att det är en bit på väg där. Vad är det då vi tror oss kunna uppnå med detta? Ja, det är en hel radda med saker som vi tror skulle vara de positiva effekterna utav detta. Och vi har försökt att specificera det utifrån de olika intressenterna helt enkelt. För eleven, vad skulle det här betyda för eleven? Ja, förhoppningsvis att man skulle kunna få stöd precis där man är när man kommer till den nya skolan. De ska veta om jag har behov av vissa särskilda anpassningar. De ska veta vad jag har gjort tidigare och så vidare. Utan att det ska behöva vara någon mankemang där. Vårdnadshavaren ska vara trygg i att den information som behöver följa med eleven ska följa med. Ingen annan information ska följa med. Jag ska veta vad mitt barn ha för information knuten till sig och så vidare. För skolpersonalen så blir det kanske inte minskat, men i alla fall enklare administration än vad vi har idag. Och förstås betydligt större möjligheter att stödja eleven där den befinner sig då. Huvudmannen, ett av de allra viktigaste punkterna kanske, minskad uppgiftslämnarbörda. Är det automatiserade processer så blir det väldigt mycket enklare att rätt information följer med utan att man behöver sitta och handjaga en massa, plocka från olika system och skicka vidare. Va? Det blir bättre kvalitet återigen när vi gör på samma sätt och när det finns tydliga anvisningar för vad som ska finnas med för information och hur den ska vara uppbyggd. Huvudmannen är ju inte samma sak som hemkommunen. Som sagt, det kan ju vara en fristående huvudman i en kommun, men kommunen har fortfarande vissa ansvar. Att kunna följa upp och så vidare, att inspektera. Och då måste de också veta vilken information har vi att bygga på och hur är den uppbyggd. Företagen, återigen, finns det god tillgång på data av god kvalitet? Är det lättare att bygga tjänster och att innovera, som det också då på svenska heter? Myndigheterna förstås får det mycket enklare om man inte behöver begära in en massa uppgifter, utan det också sköts automatiskt. Man vet vad som kommer in, hur det är uppbyggt och så att säga den kvalitet som är så viktig i data, inte bara en massa siffror utan också att de är som sagt byggda på ett systematiskt sätt, en förutsättning där då. Vilket då ur någon sorts samhällssynpunkt ger ökad informationssäkerhet, betydligt större möjligheter att publicera öppna data som forskare kan använda, som företag kan använda. Så allt det här, menar vi på, skulle kunna uppnås om man gör de här överenskommelserna och ser att det här är den information vi behöver skapa gemensamt när en elev byter skola. Den här rapporten slutar då med en massa rekommendationer åt olika aktörer om vad vi tycker i den här gruppen, som både projektgruppen men som sagt ganska bred remissomgång har tittat på och tyckt att det här är viktigt att ta tag i.
Vi har börjat det här jobbet med den standardiserade informationsöverföringen, men vi är medvetna om att det finns en hel del frågor, inte minst av juridisk karaktär, som skulle behöva utredas vidare. Och där pekar vi på Skolverket. Det är rimligt att det är de som tar tag i det. Det finns en oerhört spännande skrift som heter Bevara och gallra, som SKL, Skolverket tror jag, och Riksarkivet har tagit fram. Vilken information är man skyldig att spara? Vilken information ska man gallra bort? Den där börjar få några år på nacken. Den behöver gås igenom och uppdateras. Vi behöver titta på, som jag var inne på i början, vilka svenska standarder finns, hur mappar de mot internationella standarder? Var finns det glapp och var finns det överlapp? Också rimligt att, inte minst med den personbesättning som numera finns på Skolverket, att det är Skolverket som tar tag i det. SIS arbetsgrupp TK450, som Palle är ordförande i just nu, men som Skolverket uppenbarligen skulle ta över, skulle, tycker vi då, behöva titta på de standarder som finns. Se, kan vi inte presentera det här för huvudmän på ett lite enklare sätt? De här olika standarderna hör ihop, de kompletterar varandra. De kan ni använda för att göra den här typen av saker. Vägledningar, hur man kan tillämpa dem och så vidare. Företagen skulle mycket väl kunna visa på att såna här ekosystem kan vi bygga med hjälp av de här standarderna. Och vi är villiga att visa på att så här jobbar vi, så här försöker vi bli öppnare och mer transparenta. Vi hoppas att de också aktivt vill medverka i den här gruppen med det enkla, korta namnet Forum för informationsstandardisering i Skolverket. Nej, Skolväsendet heter det. Det är en lång titel, men vi lär oss väl det där med tiden. För att dra ihop det hela då. Vi har en situation där framförallt då bristen på tillämpning av standarder gör att vi har mycket inlåsningar. Vi har för lite strategisk dataanvändning. Den situation som finns i Houston, Texas är tyvärr inte det läge vi befinner oss i, men vi skulle lätt kunna hamna där om vi jobbar systematiskt på frågan. Vi behöver se till att våra nationella standarder dels är kartlagda. Det kan finnas sådana som lappar över varann. Vilken ska vi då använda? Vi behöver också se att de, som sagt, stämmer överens med de internationella standarderna för att få en ökad konkurrenssituation och för att kunna öka den svenska företags konkurrenskraft. Och som sagt, man kan utgå ifrån den här exemplet med en elev byter skola och få både en hel del direkta effekter och också på lite sikt och lite mer indirekta effekter. Allt detta, som sagt, kan ni läsa mer om i den här rafflande skriften då. Som ni hittar, som sagt, på Swedish EdTechs webbplats. Och därmed så tackar jag för mig. Jag stannar kvar för att få. Ja, lite, har vi några frågor till Jan? Ja, men vad bra, för jag har ett litet frågebatteri. Det var glasklart, det var inte tråkigt en sekund, tyckte inte jag. Jag funderar på, när man har jobbat med en sån här utredning och du då som känd utredare, vad skulle önskan vara att det här leder till direkt? Jag förstår att du vill att alla de här sakerna som du utrett ska gå igenom, men vad tror du kan inom en rimlig framtid, vad kan vi se? Jag hoppas att vi kan se dels att det här forumet som Skolverket har ansvar för drar igång, att många är intresserade av att samverka där. Ja. Att många är beredda att lägga tid och pengar på att vara med och ta fram standarder. Mm. Och det är ju tyvärr obetald tid för företag och myndigheter, men det är i längden viktigt att göra det. Ja. Sen de embryon till samarbeten som vi ser nu, tycker jag är jätteroligt att se, att höra på förmiddagen här alla de samarbetsinitiativ som är tagna. Det är väldigt skojigt. Absolut. Och det är ju mycket av de här sakerna som vi har suttit med ute i verksamheten också. För det här är ju saker som man verkligen... Jag känner ju igen det här från att jag själv har jobbat på kommunal nivå. Att man sitter och ska plocka fram alla de här olika varianterna av
icke-standardiserade saker som man ska hitta på lite lösningar för, som ibland kan bli fungerande saker men ganska ofta tenderar att bli halvmesyrer kring ganska mycket. Så ett till, och här dyker upp fler frågor nu. Då tar vi den först innan jag säger tack. Ja. Ja, apropå det här som händer i Houston, Texas då, mycket av det som de har åstadkommit kunde de göra genom just analys av data, genom business intelligence så att säga. Och känns i Sverige har vi fortfarande inte börjat jobba på de standarderna som möjliggör det. Som, det finns internationell standard i MS Caliper som är just till för det. Så man skulle behöva kanske adressera den först. Man ska helst använda internationella standarder där det finns. Just. Ja, en kommentar var det mer än en fråga. Ja, jag ska upprepa den då, för vi är fortfarande i direktsändning. Ja, precis. Nämligen att mycket av det som man gjort i Houston har man kunnat göra på grund av att man använder en standard som heter MS Caliper som tittar just på processer. Hur man använder olika digitala läromedel, vad man gör när man klickar, var man... hur länge man läser och så vidare. Och det är en typ av standard som vi inte alls har börjat använda i Sverige än. Och det är ju helt korrekt att den behöver vi titta närmare på. Alldeles riktigt. Ja, ett riktigt stort tack till Jan. Och jag vet i alla fall vad jag ska göra när jag sitter på Bromma sen när jag ska med flyget. Gå in och titta på Swedish EdTechs sida och läsa rapporten. Stort tack, Jan. Tack.